Varsågod. Ja, jag tyckte inte den här låten gjorde din röst rättvis, om jag ska säga så. Och sen så tyckte jag att den här låten, det är liksom en teenage dream. Den är wild and crazy för mig. Och jag kände inte riktigt att du var wild and crazy på scenen. Och även din styling känns väldigt stramt och klassiskt. Och lite som en skolfröken har satt på sin lilla jackan och ska ut och skaka loss. Så att det matchar inte riktigt. Du är så spännande som person. Du har den här bubbliga, varma personligheten. Samtidigt som du är väldigt, väldigt clever och smart för din ålder. Jag verkligen gillar dig, Twyla. Vore det här toppmodell vi satt i Göran i, så skulle du vara solklar. Men nu handlar det om ditt framträdande och den här stora, mörka, snygga, mulliga rösten du har. Nu kommer du till korta, för nu handlar det om att sjunga svängigt och tight, och det är pop helt plötsligt. Och där är du inte riktigt med, och det märks också på scenen, för du blir väldigt obekväm här. Det du ska göra, dina moves alltihop, står och bara håller krampaktigt i micken. Och det är så många bra poptjejer med här, och att jag hoppas publiken där ute ser Twyla-personen, för det är den du i sådana fall lever vidare på. Ja, jag tänker absolut inte skälla på dig, för jag tycker du är jätteduktig. Så är det. Jag måste försöka se det som är bra i det här. Det var vingligt. Det var vingligt. Det kanske inte var rätt låt på det sättet att, liksom, att hon, Katie, har en väldigt liten och poppig och ärtig röst, medan du har en lite mer fyllig, soulig röst. Men jag tycker ändå att du försöker tolka den på ett Twyla-sätt, och du försöker göra din grej utav det, och det ska du faktiskt ha en eloge för. Så tack är det. Så mycket. Thank you.